Där är tänkt för Aydin och det är ingen dum boll. Det där inte, och det där är en mycket bra möjlighet. Vad händer här? Är det frilägesutvisning på Alexander Michel? Ja då. Ja, vi tittar här. Han är ju steget före när han rivs ner av Alexander Michel, och hade han tagit sig förbi så är han ju helt ensam med målvakten Dejan Garacha. Åttonde matchminuten så blir det ett tufft, tufft läge för Syrianska. Frilägesutvisning på Alexander Michel. En viktig kugge i den där backlinjen som de ju kände att de hade hittat rätt i och fått på plats. Mycket lång tid kvar av matchen och klara sig med en man mindre. Nu ser vi igen uppe med armarna där, trasslar i varandra lite grann. Och en frilägesutvisning alltså för Alexander Michel. Frisparken i ett mycket, mycket bra läge för Darkurd och alltså Syrianska. En man mindre redan nu. Och då är det Darkurd som har haft i stort sett hela matchen. Maltid blir en lång variant istället för från Lavan. Nyholm. Och den hittar hela vägen in i nätet. Jesper Nyholm ger Darkurd ledningen med 1-0. Första målet för säsongen för mittbacken Nyholm som vågar dra på långt utifrån, och det blir lyckosamt. Nu ser vi situationen där efter den fasta situationen, och den där ska ju Garacha ha såklart. Den går ju mitt på honom ovanför huvudet. Frågan är om han blir skymd av den låga solen eller om det bara är en helt klart en missbedömning från Och det där är en jättemöjlighet för Mattias Mete, och då kommer ju också kvitteringen. Mattias Mete gör 1-1 för Syrianska. I ett av få anfall som Syrianska har haft på hela matchen så lyckas han, inhoppande Mattias Mete, trycka in 1-1. Tredje målet för säsongen för Mattias Mete. Det är Wernersson som skapar möjligheten, ytterbacken högt upp i banan. Drar på sig flera Darkurd-försvarare i den här situationen. Det där gör han riktigt bra, Viktor Wernersson. Får in passningen snett inåt bakåt, och där kommer han, Mattias Mete. Och trycker in 1-1 för Syrianska. Spelade ju just Darkurd i fjol. 10 mål då. Nu ger han Montiel. Bra möjlighet till kontring. Dalkurd släpper den där på plana. Ska han få avgöra igen mot Syrianska? Leonard Plana, och det är 2-1 Dalkurd. Och historien upprepar sig. Leonard Plana gjorde 2-1 på bortaplan mot Syrianska. Då var det 3 minuter in på tilläggstiden. Nu gör han det i den 89:e matchminuten. Och Leonard Plana är på väg att bli matchhjälte igen för Darkurd mot Syrianska. Efter den här snabba omställningen. Där han nu gör det riktigt starkt på egen hand. Dribblar sig fram. Ingen jätteträff på det där avslutet, men det räcker för att ta sig förbi Garacha, och Leonard Plana gör 2-1 för Darkurd.